hur ska jag då plocka ut min nya teknik ut på banan? Det är en fråga jag ofta får. Och många säger att nej, på banan kan jag inte tänka teknik. Självklart ska ni göra det för att kunna få er förändring ut på banan. För vart ska vi annars ha den? På ranchen? Nej, men där vinner vi inga tävlingar, jag har hört. Exempelvis för mig då, som har en tendens att jag vill rulla mitt blad så här i starten. Så det jag gör innan jag slår, det är att jag gör en drill där jag ser att jag håller i bladet. Jag känner att min hand jobbar neråt i start. Den här drillen gör ju jag varenda gång jag ska slå ett slag. Men det som också är bra, det är att lära dig att förstå vad jag gör för fel och vad är min förändring. Så ibland när jag står och tränar så gör jag ju också mitt fel för att veta, nej men gud, så här ska jag ju inte göra. Så känns det när jag gör fel. Så här känns det när jag gör rätt. Så våga vara i felet för att förstå lite bättre hur du ska göra din förändring. Men hitta en drill som stärker din känsla ute på banan så du kan smyga in den här känslan in i ditt slag så att du kan leverera de golfslagen som du vill leverera med din nya teknik.